våga inspireras av andra konstnärer utan att kopiera. Och det här är en sån fine line, för jag vet om känslan av att tänka det vi ser, wow, det här är så häftigt, det är så fint. Jag tycker genuint att det här är någonting som jag önskar att jag själv hade kunnat göra. Och det är okej att inspireras, men det är en jättestor skillnad på att inspireras av en konstnär, av precis det som du verkligen gillar i en tavla, jämfört med att kopiera målningen rakt av. Det blir själlöst och du kommer inte att vara nöjd med det här. För någonstans så är jag övertygad också om att vi känner i våran kropp när vi har klivit över gränsen jämfört mellan att då inspireras eller att kopiera. Börja bli så här super noggrann på vad du definierar som inspirerande i just den här målningen. Och det kan det vara, okej, vad är det du gillar? Är det färgerna eller är det formen? Är det sättet som är operfekt och slarvigt? Eller är det de här små detaljerna som du verkligen fastnar? Det är inte kul att få, eller jag tror inte det i alla fall. Jag vill tro att man blir gladare av att höra, wow, vilken härlig tavla du har gjort, istället för att, oh, den påminner om. Så att gå in och specificera, för det här är det som kommer hjälpa dig att kunna plocka ut olika element ifrån olika konstnärer och olika målningar. Men att sen sätta ihop det till din egen grej. Vill du se hela klippet, då kan du trycka på länken i beskrivningen så kommer du till den. Det är jag som är Fanny, kanalen heter Artfulness. Kom ihåg att också trycka på gilla och prenumerera för att få alla kommande klipp som släpps fyllda med ny inspiration och kreativa tips.